Oljan brinner i Gajara. Vi står väster om Tigris, söder om Mosul, och det här är den pågående offensiven som irakiska armén gör för att ta tillbaka miljonstaden Mosul. Här i Gajara, som ligger några mil söderut, så har IS varit tvungna att retirera för ungefär en vecka sedan. Och det de gjorde innan de stack, det var att de tände på oljefält. Så att det bor alltså folk i den här giftiga röken. Det finns också, kan finnas gasfickor i den här oljan. Om den antänds, då kommer folk att dö. Och det kan också förstöra luktsinnet. Och sen färger allting svart. Precis här bakom oss vid husen här så bor det civila.